Nu ska vi göra en fjäril med hjälp av silkespapper och en klädnypa och paljetter och annat. Först väljer du ut silkespapper i två fina färger som du tycker om. Jag har valt vitt och blått. Sen klipper du ut en liten större rektangulär fyrform och en lite mindre. Du kan märka ut så att den andra färgen du har blir lite större än den första du klippt ut. Sedan lägger du ihop dem och så liksom vecklar du ihop den i mitten så att det blir som två vingformar. Man får hålla fast och bra så att inte pappret liksom smiter iväg. Sedan ändrar du så att det ser ut som vingar. Och så tar du klädnypan och nyper åt i mitten. Titta! Nu har fjärilen fått vingar. Sedan tar du en bit liten tråd här, en hård ståltråd, och klipper till. Du viker ihop den. Det här ska bli liksom fjärilens antenner. Jag har tagit en limpistol, lägger in en liten klick och sätter fast antennerna på baksidan. Sedan kan du välja ut om du vill vad du vill ha på din fjäril. Jag har valt paljetter. Jag tar fram två stora blåa. Glöm inte att rita ett ansikte på din fjäril. Enkelt kan du göra två ögon och en mun. Sedan sätter du fast paljetterna. Då kan du ta limpistolen eller något annat bra lim hemma. Så gör du två prickar och sätter sedan fast paljetterna. Titta, nu är den klar!